bisatser från dialogen Ljuvliga minnen. Lyssna och träna. Att är ett av de vanligaste bisatsorden, bisatsinledarna. Att bisatser är ofta objekt och de hör ihop med verb som uttrycker ett påstående. Verben kan till exempel vara berättar, känner, menar, bestämmer, ser, säger, talar om, vet, tror, tycker, tänker eller erkänner. Gunnar berättade att han hade fått semester. Gunnar berättade att han skulle komma till Sverige. De bestämde att de skulle träffas på tågstationen. Nåja, jag måste erkänna att det var ganska roligt. I en bisats så kommer först bisatsinledaren och sen subjekt och sen verb. Bisatsinledare, subjekt, verb. Verb 1, verb 2. Bisatsinledare, subjekt, verb 1, verb 2. Bisatsinledare, subjekt och verb. Farmor har berättat att hon hade en bästa kompis. Kan det verkligen vara så att Birgit är den kompisen? Det är sant att mamma hade en bästis. Jag kan inte tro att det här är sant. Det är knappt så att man tror att det är sant. Jag trodde att du var död. Det är dags att du lär dig data. Det tycker jag att hon gör rätt i. Jag visste direkt att det var honom jag skulle gifta mig med. Tänk att din och min mamma är bästa vänner.